min träning så jobbar jag ju som personlig tränare här i Stockholm. Jag jobbar väldigt, väldigt mycket online. Så det är det som jag jobbar mycket med. Och coachingen är nog det som jag tycker är roligast. För det är där man kan påverka väldigt, väldigt mycket. Plus det är kul att se att människor når sina mål. Så det älskar jag med det som jag gör. Nu har jag fått höra att nu har Edvin kommit till mig. Som ska bli min klient. Jag kommer köra honom. Han ska komma i form. Edvin är inte van att träna. Men han ska ju bli... Men jag vill ha lite muskler, jag vill ta det jag har. Alltså, för jag tror att jag hade varit snygg i en... Men med muskler, ja. Eller hur? Right? Men jag tror att jag hade inte varit känt dig så här. Alltså jag känner mig att träna, man känner sig stark, ja, frisk, ja. Fräsch. Ja. Liksom. Det är den känslan, jag tror att du är ute efter en känsla. Ja, exakt. Och då kommer fysiken på kört. Precis. Ja, men så att jag skulle kunna ta en spring till och inte så död. Så kunna gå en promenad utan och så. Precis. Att kunna springa till bussen. Kan oh du my se God. Dig själv på abs? Ja, men kommer jag ha det? Ja, men, det kommer. Kolla, jo, varför, ja. Kolla, nu ja, men, har du satt upp ett hinder själv. Ja, men jag vet. Kommer, ha det. Kommer jag ha det? Vill ja, men, du ha det, frågar dig. Ja, men så lite tomma där. Lite bröstmuskus, lite, ja. Lite så. Ja, va? Perfekt. Då. Men det är det, ja, det vill jag ha. Mm. Ja. Då ska vi läsa det. Okej. Okay. Mm. Alltså, 3 dagar är minimum för att egentligen bibehålla något. Ett är minimum? Ja, är det för Guds skull. Det kommer bli, ja. Alltså, ja, men det kommer bli 4 dagar i veckan. Det är det. Men vad är det lyckligaste man kan dricka efter? Jag skulle säga bubbel. Ja, är det så? Så att det kan, så jag tänker att du tar bubbel. Ja. Men inte massa fyllda mat. Nej, det är det. Men, nej. Det är det. Ja. Du får liksom välja där. Då är det spriten som du väljer. Ja. Så Peter rekommenderar att drick spriten, skippa fyllda maten. Kör vi! Någonting som jag älskar att göra med just min personliga träning. Jag är duktig på att forma kroppar. Jag har ögon för att forma kroppar. Och jag tycker det är intressant. Och tycker man något är kul så blir du bra på det. Men det känns, ju läskigt. För man är ju också läskigt i en dålig form. Man, alltså så här, det är lite skillnad. Alltså så här, ena sekunden så känns det jättebra. Jag, så och sen plötsligt är någonting som man bara... Varför det är jobbig övning eller? Men jag aldrig har gjort det förut. Alltså så här, jag har ju aldrig... Jag vet inte vad core är liksom. Så jag vet ju inte, alltså så här, för mig blir det så himla så... Vad är men det är ju häftigt, det är ju coolt. Men du får inte, du får säga till när du tappar tro. Men jag tappar tro på bra. Det. Jag kommer inte göra det. Du har motivationen. Däremot så kan du bli sviken om du inte följer det som jag har sagt. Ja. Du kan. Ja. Vill du vara den influencern? Ja. Ja. Nu kör vi. Hej allihopa. Om ni gillade det där ni precis såg så klicka här. Så kan ni se hela avsnittet på Dplay. Ni kan även följa oss på YouTube och då klickar ni här.